Radioteatern ger Askglöd, en radiopjäs av Samuel Beckett i ny översättning av Magnus Hedlund och i regi av Carl Dunér. Personerna: Henry, Sven Lindberg, Ada, Marika Lindström, Addy, Maria Bonnevie och musik- och ridläraren Rolf Skoglund. Till mig nu. En gubbe. Blind och dåraktig. Min far åter från de döda för att vara med mig. Som om man inte hade dött. Nej. Helt enkelt åter från de döda för att vara med mig på denna egendomliga plats. Kan han höra mig? Ja, han måste höra mig. Så att han kan svara mig. Nej. Nej, han svarar mig inte. Bara vara med mig. Det ljud du hör i havet. Jag sa att det ljud du hör i havet. Vi sitter på stranden. Jag nämner det därför att det ljudet är så egendomligt. Så olikt det ljudet från havet. Att om man inte såg vad det var, så skulle man inte veta vad det var. Hovar. Hovar. Kom igen. Lär den på stället marsch. Sko den i stål och bind den på gården. Låt den stå där och stampa hela dagen.
Lyssna på det. Lyssna nu på ljuset. Du älskade alltid ljuset. Bara tidig eftermiddag och hela stranden redan i skugga. Och havet ända ut till ön. Du skulle aldrig bo på den här sidan viken. Du ville ha solen över vattnet för det kvällsbad du tog en gång för mycket. Men när jag fick dina pengar flyttade jag över, som du möjligtvis kan känna till. Vi hittade aldrig din kropp, förstår du. Så det dröjde orimligt länge innan testamentet kunde öppnas. De sa att det inte fanns någonting som bevisade att du inte hade stuckit ifrån oss alla och levde i högönsklig välmåga under falskt namn i Argentina, till exempel. Det varade mor stor sorg. Jag är lik dig i det. Kan inte hålla mig borta därifrån. Men jag går aldrig i. Nej, jag tror sista gången jag gick i var med dig. Bara vara nära det. Idag är det lugnt. Men jag hör det ofta uppe i huset och ute på vägarna. Och börjar prata. Och bara så högt att jag dränker det. Ingen märker någonting. Men jag skulle prata nu var jag än var någonstans. En gång for jag till Schweiz för att inte höra den förbannade skiten. Och pratade på hela tiden jag var där. Jag brukade inte behöva någon. Bara för mig själv. Historier. Det fanns en strålande historia om en gubbe, Bolten hette han. Jag blev aldrig klar med den. Jag blev aldrig klar med någon av dem. Jag har aldrig blivit klar med någonting. Allting har alltid fortsatt i evighet. Bolten. Bolten. Där, framför brasan. Framför brasan, med alla fönsterluckorna, nej, draperierna. Med alla draperierna fördragna. Och ljuset, inget ljus, bara ljuset från brasan. Där sitter han i, nej, står. Står där på brasmattan i mörkret, framför elden. Med armarna på spiselkransen och huvudet mot armarna. Står där och väntar i mörkret framför brasan. Och inget ljud i huset av något slag. Bara ljudet av brasan. Står där i sin gamla röda morgonrock. Som kan ta eld när som helst. Som när han var barn. Nej, det var hans pyjamas. Står där och väntar i mörkret. Inget ljus. Bara ljuset från elden. Och inget ljud av något slag. En gammal man i stor nöd. Då ringer det på dörren. Han går bort till fönstret och tittar ut mellan draperierna. Stilig gubbe. Väldigt stor och kraftig. Klar vinternatt. Snö överallt. Bistert kallt. Vit värld. Sedernas grenar böjs under bördan. Och då när armen är på väg upp att ringa en gång till känner han igen Holloway. Ja, Holloway. Känner igen Holloway. Går ner och öppnar. Utanför är allt tyst. Inte ett ljud. Hundens kedja kanske. Eller en gren som knakar. Om man stod kvar och lyssnade länge nog.
vit värld. Holloway med sin lilla svarta väska. Inte ett ljud, bistert kallt, fullmåne, liten och vit. Slingrande spår efter Holloways galoscher. Vega i lyran väldigt grön. Vega i lyran väldigt grön. Sedan följande samtal i dörren. Nej, i rummet. Inne i rummet. Följande samtal inne i rummet. Holloway. Min bäste Bolton, klockan är över 12. Om du ville vara så vänlig. Kommer inte längre. Bolton, jag ber dig, jag ber. Sedan dödstyst, inte ett ljud. Bara brasan, förkolnad, brinner ut nu. Holloway på brasmattan. Bolton, var är Bolton? Inget ljus, bara elden. Bolton vid fönstret, med ryggen mot draperierna. Håller de lite isär med handen, tittar ut, vit värld, tornspiran till och med. Vit upp till tuppen, högst ovanligt. Tyst i huset, inte ett ljud, bara brasan, inga lågor längre. Askglöd. Askglöd. Fladdrande, falnande, liksom skyggande, förfärligt ljud. Holloway på mattan, stilig gubbe, 1,80, stor och kraftig, bredbent, händerna på ryggen, Bolton vid fönstret, ståtlig gammal gubbe, ryggen mot draperierna, handen framsträckt för att vidga springan, tittar ut, vit värld, stor nöd, inte ett ljud, bara askglöden, ljud av falnande, falnande glöd. Holloway, Bolton, Bolton, Holloway, gamla män, stor nöd, vit värld, inte ett ljud. Lyssna på det. Blunda och lyssna på det. Vad skulle du tro det var? Droppar. Droppar. En gång till. Nej. Far. Historier, historier, år efter år med historier. Tills jag kände ett behov av någon att vara med mig. Vem som helst, en främling, att tala till. Låtsas, han hör mig, år efter år av det. Och sedan, nu, efter någon som kände mig förr i världen. Vem som helst, att vara med mig. Låtsas, han hör mig. Vad jag är nu. Inte bra heller. Inte där heller. Försök igen. Vit värld. Inte ett ljud. Holloway. Holloway säger att han tänker gå. Så fan han tänker sitta uppe hela natten framför ett svart braskaller. Förstår ingenting. Lura ut någon, en gammal vän i mörkret och kylan. En gammal vän. Trängande behov. Ta med väskan. Och sen inte ett ord. Ingen förklaring. Ingen värme. Inget ljus. Bolton. Jag ber dig. Jag ber. Holloway. Inget litet glas. Inget välkommen. Frusen in till märgen, drar döden på sig, kan inte förstå. Egendomlig behandling, gammal vän, säger han tänker gå, rör sig inte, inte ett ljud, brasan dör, vit strimma ljus från fönstret. Spöklik scen,
önskar vid Gud han inte kommit. Inte bra. Brasan ut brunnen. Bistet kallt. Stor nöd. Vit värld. Inte ett ljud. Inte bra. Inte bra. Jag klarar det inte. Lyssna på det. Far. Du skulle inte känna igen mig nu. Du skulle ångra att du någonsin fick mig. Men det gjorde du redan. Missfoster. Det var det sista jag hörde från dig. Missfoster. Kommer du med och tar ett dopp? Nej. Det så kom nu. Nej. Blänger. Stultar bort till dörren. Vänder sig om. Blänger. Ett missfoster, det var det. Ett missfoster. En gång till. Slå igen livet så där. Missfoster. Gud, om hon ändå gjort det. Du träffade väl aldrig Ada, eller gjorde du? Jag kan inte komma ihåg. Saksamma, ingen skulle känna igen henne nu. Vad var det som vände henne mot mig, tror du? Det var väl barnet. Vidrig liten varelse. Önskar vi Gud att vi aldrig fått henne. Jag brukade vandra över ängarna med henne. Herre Jesus, hur hemskt det var. Hon släppte aldrig min hand. Och jag som var galen efter att få prata. Spring iväg nu, Adi, och titta på de söta små lammen. Nej, pappa. Iväg med dig nu. Iväg. Nej, pappa. Hör, gör som jag säger. Iväg med dig och titta på lammen. Ada också pratade med henne, det var någonting det. Så kommer helvetet att vara. Småprat vid den sårlande lete. Om den gamla goda tiden när vi önskade att vi vore döda. Priset på margarin för 50 år sedan. Och nu. Priset på Blue Band. Nu. Far. Trött på att prata med dig. Det var alltid detsamma. Gå hela vägen över bergen med dig och prata och prata. Och sedan plötsligt tyst och dystert hemåt. Och inte ett ord till en själ på veckor. Sur liten skitunge. Skulle hellre vara död. Hellre vara död. Ada. Ada? Ja. Har du varit här länge? Ett litet tag. Varför slutar du? Bryr du inte om mig? Vill du att jag ska ge mig av? Var är det? Hos musikläraren. Tänker du svara mig idag? Du borde inte sitta på de kalla stenarna. Det är inte bra för dina svulster. Lyft på dig så lägger jag min sjal under dig. Är det bättre så? Ojämförligt. Ojämförligt. Sätter du dig bredvid mig? Ja. Sådär. Eller hellre så här. Det struntar du i. Rätt kyligt ändå, tänker jag. Jag hoppas du tog flanellkalsongerna på dig. Tog du flanellkalsongerna på dig, Henry? Så här gick det till. Jag drog på dem och sedan tog jag av mig dem igen. Sedan drog jag på dem igen. Och sedan tog jag av mig dem igen. Och sedan drog jag på dem igen. Och sedan tog... Har du dem på dig nu?
Jag vet inte. Hovar. Hovar! Om igen! Hörde du dem? Inte så bra. I galopp? Nej. Skulle... skulle en häst kunna göra på stället marsch? Jag är inte säker på att jag förstår vad du menar. Nej, men skulle man kunna dressera en häst att stå stilla och göra på stället marsch med alla fyra? Åh. De som jag satsade på gjorde aldrig annat. Skratta, Henry. Det är inte var dag jag får till ett skämt. Skratta, Henry. För min skull. Vill du att jag ska skratta? Du hade ett så charmerande skratt en gång i tiden. Det var det som först fick mig att dras till dig. Tror jag. Det och ditt leende. Sätt igång. Det blir som i gamla tider. Jag skulle kanske börja med leendet. Drogs du till mig? Nu ska jag få se. Någonting kvar av den gamla skärmen? Åh, Henry. Lyssna på det. Sugande. Klösande. Bort från det. Dit är det inte kan komma åt mig. Pampas, va? Lugna dig. Jag som bor på randen av det. Varför? Yrkesplikter. Hälsoskäl. Familjeband. En kvinna. Någon gammal grav jag inte kan slita mig från. Lyssna på det. Vad påminner det om? Det påminner om ett gammalt ljud jag hörde förr. Det påminner om en annan gång på samma plats. Det stormade. Skummet kom flygande över oss. Konstigt att det skulle storma då. Och vara lugnt nu. Nu reser vi oss och går. Går? Vart? Och Addy? Hon skulle bli så ledsen om hon kom hit och såg att du hade gått utan henne. Varför dröjer hon, tror du? Santa Cecilia. Får jag spela upp läxan nu? Fa! F!
tyst idag. Det räckte inte att släpa henne till världen. Nu måste hon spela piano också. Hon måste lära sig. Hon kommer att lära sig spela och rida. Så, fräken. Armbågarna in, fräken. Händerna ner, fräken. Så, fräken. Ryggen rak, fräken. Knäna in, fräken. Så, fräken. Magen in, fräken. Hakan upp, fräken. Så, fräken. Blicken framåt, fräken. Så, fräken. Så, fräken. Så, fräken. Så, fräken. Så, fräken. Så, fräken. Vad tänker du på? Jag fick aldrig lära mig. Och sen var det för sent. Hela mitt liv har jag beklagat det. Men vad var din starka sida nu igen? Det var väl geometri. Plangeometri. Och rymdgeometri. Först plan, sen rymd. Varför reser du dig? Jag tänkte jag skulle försöka ta mig ända ner till vattenbrynet. Ja, och tillbaka. Sträcka på de gamla benen. Varför gör du inte det då? Stå inte där och fundera på det. Stå inte där och stirra. Inte så. Inte så. Älskling. Inte så. Och älskling. Ingenting kan bli värre. Prata och prata för sig själv hela tiden i ett kör. Hur tror du det är för Eddie? Vet du vad hon sa till mig en gång när hon var riktigt liten? Varför håller pappa på och pratar hela tiden? Hon hade hört dig på toaletten. Jag visste inte vad jag skulle svara. Pappa, Eddie... Jag sa åt dig att säga att jag bad. Vrålade böner till Gud och hans helgon. Det är inte alls bra för barnet. Det är trams att säga att det hindrar dig från att höra det. Det hindrar dig inte från att höra det. Och även om det gjorde det så borde du ändå inte höra det. Du måste ha något fel på hjärnan. Det där, borde jag inte höra det? Jag tror inte att du hör det. Och om du nu gör det,
Vad är det för fel med det? Det är ett härligt, fridfullt, milt och lugnande ljud. Varför hatar du det? Och om du nu hatar det, varför håller du dig inte borta från det? Varför kommer du alltid hit ner? Du har något fel på hjärnan. Du borde tala med Holloway. Han lever väl än. Dunsar! Jag vill ha dunsar! Så här. Sten! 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 Det är livet. Sugande. Och varför livet? Varför livet, Henry? Är det någon här? Inte en levande själ. Jag trodde väl det. När vi längtade efter att ha platsen för oss själva, var det alltid någon här. Nu, när det inte spelar någon roll, ligger den öde. Ja, du var alltid väldigt orolig för att bli sedd i galanta situationer. Minsta rökplym vid horisonten så rättade du till klänningen och försönk i Manchester Guardian. Hålet är kvar än efter alla dessa år. Hålet är kvar än. Vad då för hål? Jorden är full med hål. Och där vi gjorde det till sist, för första gången. Ja, ja. Jag tror jag minns. Platsen har inte förändrats. Jo, det har den. Jag kan se det. Den håller på att jämna ut sig. Hur gammal är hon nu? Jag har tappat begreppet om tiden. Runt 12? 13? 14? Det kan jag faktiskt inte svara på ännu. Det dröjde länge innan vi fick henne. I åratal höll vi på och tröskade med det. Men det gick till slut. Vi fick henne till slut. Lyssna på det. Det är inte så illa när man kommer ut på det. Jag skulle kanske ha gått in vid handelsflotten. Det är bara på ytan, förstår du. Där under är allt tyst som i graven. Inte ett ljud. Hela dagen. Hela natten. Inte ett ljud. Nu går jag omkring med grammofonen. Men jag glömde den idag. Det är ingen mening med det. Det är ingen mening med att försöka dränka det. Tala med Holloway. Ska vi ta en roddtur? Och är det då? Hon skulle bli så ledsen om hon kom och upptäckte att du hade tagit en roddtur utan henne. Vem var du med nyss? Innan du talade med mig? Jag försökte vara med min far. Åh, det kan inte vara så svårt. Jag menar att jag försökte få honom att vara med mig. Du verkar lite snäsigare än vanligt idag, Ada. Jag frågade honom just om han någonsin träffade dig. Jag kunde inte komma ihåg det. Nå. Han svarar inte längre. Du har väl slitit ut honom? Du slit ut honom som levande och nu sliter du ut honom som död. Den stunden kommer när man inte kan tala till dig längre. Den stunden kommer när ingen vill tala till dig alls. Inte ens fullständiga främlingar. Du kommer att vara alldeles ensam med din röst. Det kommer inte att finnas någon annan röst i världen utom din. Hör du vad jag säger? Jag kan inte komma ihåg om han träffade dig. Du vet mycket väl att han träffade mig. Nej, Ada, det vet jag inte. Jag har tyvärr glömt nästan allt som har med dig att göra. Du var inte med. Bara din mor och din syster. Jag hade kommit för att hämta dig. Som avtalat. Vi skulle gå och bada tillsammans.
Men kör på, kör på. Varför hejde sig folk alltid mitt i? Ingen av dem visste vad du var. Din fling var orörd. Alla skrek åt varandra. Din syster sa att hon skulle kasta sig ut för stupet. Din far reste sig och gick ut och smällde igen dörren. Jag gick strax efteråt och gick förbi honom på vägen. Han såg mig inte. Han satt på en klippa och såg ut mot havet. Jag har aldrig glömt hans hållning. Och ändå var den så vanlig. Du brukade sitta så ibland. Kanske bara orörligheten, som om han förvandlats till sten. Jag blev aldrig klar över det. Men fortsätt. Fortsätt. Fortsätt, Ada. Varje stavelse är en vunnen sekund. Det är nog allt, tyvärr. Fortsätt nu med din far, eller dina historier, eller vad du nu höll på med. Bry dig inte om mig längre. Jag kan inte. Jag kan inte längre. Du höll ju på med det alldeles nyss, innan du pratade med mig. Nu kan jag inte längre. Herre Jesus. Ja, du vet vad jag menar. Det finns hållningar som blir kvar i minnet av tydliga orsaker. Sättet att hålla huvudet, till exempel. Böjt när man trott det borde vara lyft, eller vice versa. Eller en hand hängande halvvägs upp i luften, som om den inte tillhörde någon. Sådana saker. Men med din far sittande där på klippan den där dagen var det inte alls någonting sådant. Ingen detalj man kunde sätta fingret på och säga. Så ytterst egendomligt. Nej, jag blev aldrig klar över det. Kanske, som jag sa, bara att hela kroppen var så fullständigt orörlig. Som om andan gått ur den helt. Är den här smörjan till någon hjälp för dig, Henry? Jag kan försöka fortsätta lite till om du vill. Inte det? Då tror jag att jag ska ge mig av tillbaka. Inte än. Du behöver inte prata, bara lyssna. Inte ens det vara med mig. Ada. Ada. Herre Jesus. Hovar. Hovar. Herre Jesus. Gick strax efteråt, gick förbi dig på vägen. Såg henne inte. Såg ut mot... Kan inte ha sett ut mot havet. Så vitt du inte hade gått runt på andra sidan. Hade du gått runt bergsidan? Far. Hon måste väl ha gjort det. Står och ser på dig ett ögonblick. Sen ner för stigen till spårvagnen. Upp. På det öppna taket och sätter sig där framme. Sätter sig där framme. Känner sig plötsligt orolig och stiger av igen. Konduktören, fröken ändrar sig. Går tillbaka upp för stigen. Inte en skymt av dig. Mycket olycklig och orolig. Väntar ett tag. Ingen själ i närheten. Kall vind kommer in från havet. Går tillbaka ner för stigen och tar spårvagnen hem. Och tar spårvagnen hem. Herre Jesus. Min bäste Bolten. Om det är en spruta du vill ha, Bolten, så dra ner byxorna så ska du få en. Jag har en hysterektomi klockan 9. Menade förstås bedövningsmedlet. Brasan utbrunnen, bistet kallt, vit värld, stor nöd, inte ett ljud. Bolten börjar leka med gardinen, nej draperiet. Svårt att beskriva, drar undan det. Nej, liksom samlar ihop det mot sig och månen kommer flödande in. Låter det sedan falla tillbaka. Tung samhällshistoria och kolsvart i rummet. Sedan mot sig igen, vitt, svart, Holloway. Sluta med det där för Guds skull, Bolton. Vill du ta kål på mig?
Svartvitt, svartvitt. Han kunde bli galen. Då repade han plötsligt eld på en tändsticka. Bolten alltså. Tänder ett ljus, lyfter det hastigt upp över sitt huvud. Går bort och ser Holloway rakt i ögonen. Inte ett ord. Bara blicken. Det gamla blåa ögat. Glasartat. Ögonlocken tunnslitna. Fransarna borta. Alltihop simmigt och ljuset som skakar över huvudet på honom. Tårar. Nej, gode Gud. Inte ett ord, bara blicken. Det gamla blåa ögat. Holloway, om du vill ha en spruta så säg det och låt mig för helvete komma härifrån. Vi har gått igenom det här förr, Bolton. Tvinga mig inte att dra det en gång till. Bolton, jag ber dig. Jag ber. Holloway, jag ber dig. Ljuset skakade och stearinet skvätter överallt. Lägre nu, gamla armen trött. Ta det i andra handen och håller upp det högt igen. Bra så. Det var alltid bra så. Svart natt. Askglöden kall. Och stearinljuset som skakar i din gamla näve medan du säger jag ber, jag ber. Tigger. Ja, det fattiga. Bada. Far. Jesus. Håller upp det igen. Stillar Holloway rakt i ögonen. Blicken drunknad. Ber inte igen. Bara blicken. Holloway gömmer ansiktet. Inte ett ljud. Vit värld, bistet kallt. Spöklik scen. Gamla män, stor nöd. Inte bra. Inte bra. Jesus. Lilla boken. Och se nu. Ikväll. Ingenting ikväll. Imorgon. Imorgon. Rörboken. Klockan 9. Sedan ingenting. Rörboken klockan 9. Ja visst ja. Avloppet. Avloppet. Lördag. Ingenting. Söndag. Söndag. Ingenting på hela dagen. Ingenting. Ingenting på hela dagen. Hela dagen. Hela natten. Ingenting. Inte ett ljud.